Under en snabbt inkallad presskonferens på torsdagskvällen berättade polisen om fallet med försvunna Ville. Föräldrarna Ulf Mårten och Maria som var med på presskonferensen vädjade till allmänheten om hjälp att hitta Ville. Att om det är någon som vet något som kan hjälpa oss att hitta Ville så vill vi gärna att de tar kontakt med polisen snarast möjligt. Vad tänkte ni när ni såg att Ville var borta? Att det hade hänt någonting fel. Men så var det dessvärre inte. Vad är det som känns värst i det här? Det är att man inte vet. Ovissheten är värst. Vad händer näst? Hoppar att vi kan få hjälp och att de som verkligen har sett eller hört något tar kontakt med polisen.